Prova att skifta batteri på fjärrkontrollen till Mazda 6. Så då tränger jag ett CR1620 batteri. Jag öppnar nyckeln och så ser jag in i här så är det ett ser jag in i där spåret där ligger det en liten sån tapp som jag ska öppna. Nu trycker jag den in så får jag delt delene, den trenger jag inte nu. Så må jag öppna denna. Och någon där är det ett spår på här som jag trycker in. Men den här har en öppning här nere. Så trycker jag, sätter skruven ner i där för så öppnar den. Där jag går. Jag öppnar den. Då får jag tak i batteriet. Ner i här. Klarade jag att vippa den tappen upp samtidigt som jag fick vippa så fick jag lös batteriet. Jag trycker. Den nya knappcellbatteriet ner i. Trycker med den på plats. Så det ut så det var då lys ska det lysa i dessa lampor.